Det blir sån dans till det här. Det blir sån dans till den. Jag får panik av det här. Det var jättefint. Vad är problemet? Hej du. Johannes har stängt bokaffären och larmet har gått nu. Vad ska han göra för att det ska gå? Ja, det räcker att göra det. Ja, jag ringer till honom igen. Vänta, hej.